learningphrases.com. Tilaathan YouTube-kanavani. Näytät upealta. Du ser nydelig ut. Du ser nydelig ut. Du ser nydelig ut. Pidän tyylistäsi. Jeg liker stilen din. Jeg liker stilen din. Jeg liker stilen din. Sinun pitäisi olla ylpeä itsestäsi. Du bør være stolt av deg selv. Du bør være stolt av deg selv. Du bør være stolt av deg selv. Pidän asenteestasi. Jeg liker holdningen din. Jeg liker holdningen din. Jeg liker holdningen din. Olet todella hyvä kuuntelija. Du er en god lytter. Du er en god lytter. Du er en god lytter. Pidän hymystäsi. Jeg liker smilet ditt. Jeg liker smilet ditt. Jeg liker smilet ditt. Olet ihana. Du er vidunderlig. Du er vidunderlig. Du er vidunderlig. Pidän nimestäsi. Jeg liker navnet ditt. Jeg liker navnet ditt. Jeg liker navnet ditt. Äänesi on mahtava. Stemmen din er fantastisk. Stemmen din er fantastisk. Stemmen din er fantastisk. Pidän avoimuudestasi. Jeg liker åpenheten din. Jeg liker åpenheten din. Jeg liker åpenheten din. Olet todella vahva. Du er veldig sterk. Du er veldig sterk. Du er veldig sterk. Rakastan uutta hiustyyliäsi. Jeg elsker den nye frisyren din. Jeg elsker den nye frisyren din. Jeg elsker den nye frisyren din. Annat minulle toivoa. Du gir meg håp. Du gir meg håp. Du gir meg håp. Ihailen rohkeuttasi. Jeg beundrer motet ditt. Jeg beundrer motet ditt. Jeg beundrer motet ditt. Inspiroit meitä kaikkia. Du er en inspirasjon for oss alle. Du er en inspirasjon for oss alle.
Du en inspiration för oss alla. Arvostan rehellisyyttäsi. Jag sätter pris på ärligheten din. Jag sätter pris på ärligheten din. Jag sätter pris på ärligheten din. Sinulla on todella hyvä huumorintaju. Du har väldigt bra humor. Du har väldigt bra humor. Du har väldigt bra humor. Olen todella onnekas, kun saan tuntea sinut. Jag är så heldig att känna dig. Jag är så heldig att känna dig. Jag är så heldig att känna dig. Tuoksut tosi hyvältä. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. Du luktar väldigt gott. En voi olla ajattelematta sinua. Jag klarar inte att sluta att tänka på dig. Jag klarar inte att sluta att tänka på dig. Jag klarar inte att sluta att tänka på dig. Olet niin fiksu. Du är så smart. Du är så smart. Du är så smart. Pidän siitä, miten kävelet. Jag liker måten du går på. Jag liker måten du går på. Jag liker måten du går på. Näytä tyrmäävältä, niin kuin aina. Du ser flott ut, som alltid. Du ser flott ut, som alltid. Du ser flott ut, som alltid. Pidän siitä, miten ajattelet. Jag liker måten du tänker på. Jag liker måten du tänker på. Jag liker måten du tänker på. Olet tosi ystävä. Du är en äkta vän. Du är en äkta vän. Du är en äkta vän. Pidän energiastasi. Jag liker energin din. Jag liker energin din. Jag liker energin din. Olet mahtava esimerkki meille kaikille. Du är ett gott exempel för oss alla. Du är ett gott exempel för oss alla. Du är ett gott exempel för oss alla. Pidän itsevarmuudestasi. Jag liker självtilliten din. Jag liker självtilliten din.
Jeg liker selvtilliten din. Sinulla on kaikkein parhaat ideat. Du har de beste ideene. Du har de beste ideene. Du har de beste ideene. Ihailen sinnikkyyttäsi. Jeg beundrer din standhaftighet. Jeg beundrer din standhaftighet. Jeg beundrer din standhaftighet. Olet niin ainutlaatuinen. Du er så unik. Du er så unik. Du er så unik. Rakastan videoitasi. Jeg elsker videoene dine. Jeg elsker videoene dine. Jeg elsker videoene dine. Olet jotain todella erityislaatuista. Du er virkelig noe spesielt. Du er virkelig noe spesielt. Du er virkelig noe spesielt. Olen rakastunut sinuun. Jeg er forelsket i deg. Jeg er forelsket i deg. Jeg er forelsket i deg. Olet kuin auringon säde. Du er en solstråle. Du er en solstråle. Du er en solstråle. Ihailen spontaniuttasi. Jeg beundrer spontaniteten din. Jeg beundrer spontaniteten din. Jeg beundrer spontaniteten din. Olet vastustamaton. Du er uimotståelig. Du er uimotståelig. Du er uimotståelig. Pidän innokkuudestasi. Jeg liker entusiasmen din. Jeg liker entusiasmen din. Jeg liker entusiasmen din. Olet visionääri. Du er en visionær. Du er en visionær. Du er en visionær. Ihailen optimismiasi. Jeg beundrer optimismen din. Jeg beundrer optimismen din. Jeg beundrer optimismen din. Ansaitset halauksen juuri nyt. Du fortjener en klem akkurat nå. Du fortjener en klem akkurat nå. Du fortjener en klem akkurat nå.
Nautin todella viettää aikaa kanssasi. Jag liker att tillbringa tid sammen med dig. Jag liker att tillbringa tid sammen med dig. Jag liker att tillbringa tid sammen med dig. Olet aina niin mukava. Du är alltid så hygglig. Du är alltid så hygglig. Du är alltid så hygglig. Rakastan uusia kenkiäsi. Jag älskar de nya skorna dina. Jag älskar de nya skorna dina. Jag älskar de nya skorna dina. Sinulla on edessäsi loistava tulevaisuus. Du har en lys framtid i vente. Du har en lys framtid i vente. Du har en lys framtid i vente. Rakastan luovuuttasi. Jag älskar kreativiteten din. Jag älskar kreativiteten din. Jag älskar kreativiteten din. Olet voimakas nainen. Du är en stark kvinna. Du är en stark kvinna. Du är en stark kvinna. Olen niin iloinen, että löysimme toisemme. Jag är så glad vi fant varandra. Jag är så glad vi fant varandra. Jag är så glad vi fant varandra. Olet todella puolensa vetävä mies. Du är en väldigt tilltrekkende man. Du är en väldigt tilltrekkende man. Du är en väldigt tilltrekkende man. Onpa mukava nähdä. Jag är så glad för att se dig. Jag är så glad för att se dig. Jag är så glad för att se dig. Sinulla on mahtava vartalo. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Du har en fantastisk kropp. Ihailen sinua. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Jag beundrar dig. Vanhempasi ovat varmasti hyvin ylpeitä sinusta. Föräldrarna dina är nog stolta av dig. Föräldrarna dina är nog stolta av dig. Föräldrarna dina är nog stolta av dig. Luotan sinun. Jag stoler på dig. Jag stoler på dig. Jag stoler på dig. Hymysi saa minut aina iloiseksi. Smilet ditt gör mig alltid glad. Smilet ditt gör mig alltid glad.
Smilet ditt gjør meg alltid glad. Tiedän, että pystyt siihen. Jag vet att du klarar det. Jag vet att du klarar det. Jag vet att du klarar det. Olet lempinäyttelijättäreni. Du är min favoritskuespelerinna. Du är min favoritskuespelerinna. Du är min favoritskuespelerinna. Rakastan sitä, miten puhut. Jag älskar måten du snakker på. Jag älskar måten du snakker på. Jag älskar måten du snakker på. Maineesi mukaan olet mukava tyyppi. Du har rykte på dig för att vara en hygglig person. Du har rykte på dig för att vara en hygglig person. Du har rykte på dig för att vara en hygglig person. Olen niin iloinen, että tapasimme. Jag är så glad vi möttes. Jag är så glad vi möttes. Jag är så glad vi möttes. Näytät ilmiömäiseltä. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Du ser fantastisk ut. Ihailen retorisia taitojasi. Jeg beundrer din veltalenhet. Jeg beundrer din veltalenhet. Jeg beundrer din veltalenhet. Olet niin kiltti. Du er så snill. Du er så snill. Du er så snill. Pidän aksentistasi. Jag liker aksangen din. Jag liker aksangen din. Jag liker aksangen din. Näytät fantastiselta tuossa mekossa. Du ser fantastisk ut i den kjolen. Du ser fantastisk ut i den kjolen. Du ser fantastisk ut i den kjolen. Rakastan sinua. Jeg er glad i deg. Jeg er glad i deg. Jeg er glad i deg. Olet mahtava tanssija. Du er en fantastisk danser. Du er en fantastisk danser. Du er en fantastisk danser. Uskon sinua. Jeg tror deg. Jeg tror deg. Jeg tror deg. Sinulla on hyvä maku. Du har god smak.
Du har god smak. Du har god smak. Uskon sinun. Jeg har tro på deg. Jeg har tro på deg. Jeg har tro på deg. Olet uskomattoman lahjakas laulaja. Du er en utrolig talentfull sanger. Du er en utrolig talentfull sanger. Du er en utrolig talentfull sanger. Olen niin ylpeä sinusta. Jeg så stolt av deg. Jeg så stolt av deg. Jeg så stolt av deg. Olet maailman paras äiti. Du den beste mammaen i verden. Du den beste mammaen i verden. Du den beste mammaen i verden. Haluan nähdä sinut. Jeg vil se deg. Jeg vil se deg. Jeg vil se deg. Onnellisuutesi on tarttuvaa. Gleden din smitter over på andre. Gleden din smitter over på andre. Gleden din smitter over på andre. Haluan halailla kanssasi. Jeg vil gjerne kose med deg. Jeg vil gjerne kose med deg. Jeg vil gjerne kose med deg. Olet erinomainen isä. Du en enestående far. Du en enestående far. Du en enestående far. Haluan auttaa sinua. Jeg vil gjerne hjelpe deg. Jeg vil gjerne hjelpe deg. Jeg vil gjerne hjelpe deg. Olet niin söpö. Du så söt. Du så söt. Du så söt. Rakastan silmiäsi. Jag älskar ögonen dina. Jeg elsker øynene dine. Jeg elsker øynene dine. Olet niin hauska. Du så morsom. Du så morsom. Du så morsom. Haluan suudella sinua. Jeg vil kysse deg. Jeg vil kysse deg. Jeg vil kysse deg. Sinun pitäisi olla malli. Du burde være en modell. Du burde være en modell. Du burde være en modell. Rakastan työskennellä kanssasi.
Jag älskar att jobba med dig. Jag älskar att jobba med dig. Jag älskar att jobba med dig. Tuot iloa kaikille ympärilläsi. Du ger glädje till de runt dig. Du ger glädje till de runt dig. Du ger glädje till de runt dig. Haluan tehdä sinut onnelliseksi. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Jag vill göra dig glad. Olet sankarini. Du är min helt. Du är min helt. Du är min helt. Haluan mennä naimisiin kanssasi. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Jag vill gifta mig med dig. Olet niin hurmaava. Du är så charmerande. Du är så charmerande. Du är så charmerande. Rakastaisin asua kanssasi. Jag vill gärna bo samman med dig. Jag vill gärna bo samman med dig. Jag vill gärna bo samman med dig. Olet henkeä salpaava. Du är enestående vacker. Du är enestående vacker. Du är enestående vacker. Haluan olla kuin sinä. Jag vill gärna vara som dig. Jag vill gärna vara som dig. Jag vill gärna vara som dig. Haluan olla kanssasi. Jag vill vara samman med dig. Jag vill vara samman med dig. Jag vill vara samman med dig. Olet elämäni rakkaus. Du är mitt livs kärlighet. Du är mitt livs kärlighet. Du är mitt livs kärlighet. Olet mahtava opettaja. Du är en jättebra lärare. Du är en jättebra lärare. Du är en jättebra lärare. Kiitos kun puhuit kanssani. Tack för att du snackat med mig. Tack för att du snackat med mig. Tack för att du snackat med mig. Kiitos tuestasi. Tack för stötten din. Tack för stötten din. Tack för stötten din. Kiitos kaikesta avustasi.
Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Tack för all din hjälp. Kiitos kauniista sanoistasi. Tack för dina goda ord. Tack för dina goda ord. Tack för dina goda ord. Kiitos kun katsoit videoni. Tack för att du såg videon min. Tack för att du såg videon min. Tack för att du såg videon min. learningphrases.com Tilaathan YouTube-kanavani.